Bagageluckan är eldriven och går att öppna och stänga automatiskt via kontrollen på instrumentbrädan fjärrkontrollen eller via knappen på bagageluckan. Om det är nödvändigt går det att stoppa bagageluckan med ett kort tryck på någon av knapparna. När bagageluckan har stoppats kan du manövrera den manuellt eller starta elmanövreringen igen genom att trycka på en av knapparna. Bagageluckans maximala öppningshöjd går att ställa in. Den stoppas automatiskt vid den valda höjden. Inställning av höjden när bagageluckan är uppfälld sker genom att ställa luckan i önskad position. Spara positionen Du stänger bagageluckan med samma kontroll som den öppnas med. Stängningsknappen är placerad på den nedre delen av bagageluckan.